I'm the fucking samurai. Så då är vi i match nummer 2 som vi introducerar med svart skärm. Nu ska vi se, då vill jag vara, vi testar en McCree igen, se om det är alltså liksom. Jag ska testa en sniper då. Jag testar sniper då. Okej. Okay. Ja då. Ska vi se. Den här klänningen är så söt. Precis. Så sniffen 4 som McCree. Tjena Tyler som Widowmaker. Och Lydia som mig. Väldigt gullig liten sak. Ja. De har sniper. Ja. Da! Typical. Se om jag kommer i ryggen på henne. Ja, en bakom mig och en framför mig. Och jag var instängd. Det var kul. Ja, det här blir intressant. Åh, den satte jag så hårt i huvudet. Nice då. Dags för mig att inte ta damage nu då. Nej, fan vad jag hatar allt som har med Genji att göra. Du har det här, du har det här. Snälla. Nej. Morsi. Det kan inte ha varit så svårt, men okej. Alltså, de hade ju inget kong... Fan, kan vara bäst egentligen. Alltså, jag tror nästan McCree är bäst mot Genji egentligen, bara att jag hamnar i så jävla dålig situation. Justice ain't gonna dispense itself. One, fight! I värsta fall byter jag bara till Road Dog igen. Snapper. 22 HP. Okej, jag har deras. Jag vet inte, Widowmaker på deras plattform uppåt. Här är poison borta. Ja, du fick Genji bra. Jag hörde inte riktigt. Det är med att hon sköt mig lillfingret. Fick cancer i rumphålet. Gattamit. Kom igen, mig. Mig, gör en vägg. Nu ska vi döda till den. Nej. Fy fan, att man inte, att det inte finns health pots, alltså. Det är så jävla dumt. Jag tycker att det är vettigt att det inte finns hjälp. Nej. Ja, men det hade varit så irriterande om de gick och healade sig den jävla tiden. Då hade det, ja, men det är ju en taktik i sig. Att riskera sig för det. Där ligger jag död. Oh, yes. Oh, satte den rätt i pannan! Hur fan vad snyggt! Ja, ah, vad nice. Jävlar. Jag är ju rädd för deras snack. Ja, det är inte jag egentligen, men hon är bra alltså. Hon är läskig. Hon är ingen som missar i huvudet direkt. Jag brukar inte vara det, men alltså... Lydia bytte till Farah och Shanna Tyler kör Ana. Ja. Eller med andra ord Night Creeper. Antiva, jag hör den. Jag skjuter lite på henne. Har en Zambra. Deras... Jag backar av lite. Okej, så. Fan, det är ju inte lätt då. Vad fan? Så. Nu bara ta hand om mig som gäller. Den sista då? Där är hon. Vi får helt enkelt springa efter. Är hon där uppe? Hon är uppe. Ja, bra.
bra, du kastar blöja på henne. Yes. Du bara just like all times. Verkligen. Kastar jag blöja då också eller? Ja, det gjorde du. Jag är rädd för våra barn att kasta blöja på dem. Man, här behöver du heals. Teammates gillar blöja och fiender tycker inte om att få blöja. Nej. Ej, hon har samma skin som mig på Sombra. Ja, okay. Match point. Lydia bytte till Sombra, så nu har vi lite... Åh, oh, shit. Det är lite läskigt faktiskt. Gonna lie. Nej. Hon teleporterar sig upp framför mig. Eller bakom mig. Fuck, det är bara såna. Shit. Bara jag kvar ska gömma mig. Ja, oh, bra! Som vanligt. Jävla charge-hora. Zuzano. Oh, God. Vet du vad? Let's end this shit. Okay, if that's what you want, baby. Yep. Låt oss bara vinna där nu. För det kommer de aldrig. Liksom, they will never see that one coming. Men apokalypse. Jag har en gris här, så. Så då byter jag lite till Road Dogg och Lydia går tillbaka till mig. Tycker jag låter bra. Och jag kör fortfarande på Mosterana. Ja, Mosterana. Ska vi se. Och nu kan inte han ta heals. Båda är döda. Bara Sombra kvar nu. Just. Åh, nej. Get wrecked, sunny boy! Ja, nu låg henne. Nu låg säkert det play of the game. Eller någonting, jag vet inte. Det syns förvåna mig. Jag vet att det är du i alla fall. Ja. Ja, det var, ja. Det var just den också. Du bara, nope. Jag fick typ panik, jag bara... Du bara, han har inget HP, jag bara ja. Ja. Drar du level 80 nu då, tror du? Yes! Bra! Gjorde jag. Gött! Bra jobbat. Kom, nu ska jag öppna en lure. Yes. Nej, men det är väl egentligen bra så här. Så får vi helt enkelt... Det är bara säga till om ni vill... Vet du? Fick en annan spray jag inte hade, men... Ja, okej. Jag fick två likadana sprays. That makes no sense. Jag fick en annan spray jag inte har och sen fick jag en duplicate på den. Wow. Jag fick samma. Det var konstigt. What the fuck? Ja, hur som helst, hoppas ni tyckte om den här lilla videon. Så får vi helt enkelt göra fler såna här ifall ni vill se fler. Eller ni vill att jag ska bara göra vanliga 1v1s eller så där. Det är bara att kommentera. Men annars får ni ha det så gott. Vi hörs i nästa video. Hejdå! Hejdå!